Pelle Svensson, det är matchdags igen. Nu väntar Halmstad hemma här. Hur ser du på den matchen? Det ska ju spela hemma igen. Det är vi inte bortskämda med. Skönt att spela hemma i en så kallad vanlig match. Där det inte är lika hausat som det var förra. Så att, det ska bli en kul match tycker jag. Matcherna mot Halmstad är väl av tradition oftast tuffa jämna fighter som... Mycket känslor och sådär, så att jag förväntar mig även på lördag. Ni gjorde en riktigt stabil match borta mot Helsingborg. Kan ni ta med det spelet hem hit? Ja, det hoppas jag. Nu har vi haft ett par bra träningar här i veckan. Och känns bra tycker jag, så att det ska vi ta med oss in på matchen nu imorgon. Läget i truppen ser okej ut? Ja, alla är hela friska. Den enda orosmomentet är Alfred som sitter på en avstängning ytterligare en match. Så att, han är inte disponibel, i övrigt så är alla på banan. Kommer vi att få se CJ ihop med Åke och Boys? Ja, nej, men så ser det ut. Absolut. Så att, tyckte jag vi fick en bra effekt av den byten vi gjorde inför Helsingborgs matchen faktiskt på alla plan, så att vi fortsätter på den vägen. Holmström rakade av sig rastaflätorna. Du har inte sagt till honom att han ska raka bort allt hår. För det verkar ju ge bra effekt. Ja, men han körde en omvänd Simpson. Svagheten satt väl i håret eller någonting, jag vet inte. Men han var riktigt bra mot Helsingborg, så att det är kul. Nu börjar han också varva upp. Det känns lite som att han, och så var det också, han låg några veckor efter tycker jag, men nu börjar han hämta hem och kommer att bli viktig i vårt lag. Då önskar vi lycka till och hoppas på 3 nya poäng. Tack för det.